kompis, hip on the home. Hallå kompis, rockhugga här. Hallå rockhugga. Hallå, det var länge sedan. Ja. Trevligt att se dig. Ja, först att se dig. Ja, tack, alltid kul att se dig. Ja, det var ett tag sedan vi var här, men det är så att jag hade lite problem med arbetsförmedlingen. Ja. Har du kontakt med arbetsförmedlingen så får du inget jobb, men däremot är du sjuk. De är duktiga på att knäcka en och du kan få också ha känt av att du går dit för att få ett jobb och du går hem med en depression. Men nu är vi tillbaka på banan igen i alla fall, va? Ja, yeah, som hästarna. Ja, som hästarna. Hästarna är på banan. Hästarna är på banan. Allt har lyttat. Allt har lyttat. Speciellt han här. Ja, det är hopplöst. Ja, det är hopplöst. Men återgå till ordningen här. Okej, okay, ja. Ordningen redan. Ja. Inga pengar på fredag. Nej. 25. Nej, allvarligt har du. Skärpning har du. Du måste skärpa det här. Okej. Ja. Ja. Nej, men det är ju så att när det är snart val och vi ska bestämma vem som ska rösta och bestämma över oss de närmaste 4 åren. Hurra! Ja, hoppas. Vi är ju valet på maj. Ja, just det. Ja. Rösta. De röstade nu i Schweiz för ett tag sedan. De hade ju folkomröstning om invandringspolitiken där. Och där fick ju folket vara med och bestämma. Det tycker vi om. Ja, det är riktig demokrati, det är det vi vill se. Just det, det är så det ska vara. Ja. Och vi i Sverige, vi värnar om demokratin och vi har till och med en demokratiminister. Men varför inte ta steget helt ut och införa liksom riktig äkta demokrati? Ja, och folkomröstning, gå ut och Sverige, lägger näsan i blödet i allting. Ja, just det, Sverige, var med där i EU i Schweiz också. Ja, vi ska försöka påverka opinionen där, det är för att fast det gör vi inte enligt utrikesministern. Vi ska sälja JAS bland folk fast så att folket ska säga ja. Alltså ska vi smyga in lite propaganda där. Ja. Ja. Bara för att vi måste övertyga svetsarna att de inte vet sitt eget bästa. Ja, så är det. Så är det. Men vi i Sverige, vi är bäst ju. Tror vi. Ja. Tror vi. Ja, du. Då vet du ditt eget bästa. Nej. Nej. Han är virrig. Ja. Ja. Så kan det vara. Ja. Men om vi nu ska vara med och rösta här så en fördel är ju att vi får veta vad som verkligen händer. Eller? Ja, vi måste veta vad som händer. Och förhoppningsvis så kan vi inte alltid lita på journalisterna, kan vi det? Det kan vi inte, nej. Nej, för de tror inte att vi kan lita på oss själva. Om ni minns det förtiden så hade vi grävande journalister. Sådana som kavlade upp skjortärmarna och rotade runt i skiten och tog fram vad som verkligen hade hänt. Yeah. Men idag är det mer som dammvimme. Vad hände på dagis och lite sådana pysmysbilder? Det är fel, va? Men alltså, en tidning ska ju ta fram det där riktigt som får debatt vad som händer. Snuskighet och förskingring av pengar och lite andra skandaler. Yeah. Sanningen, kanske inte hela sanningen, men en antydan på vad som har hänt. Korruption. Ja, just det. Mer av Janne Josefsson. Ja, just det. Men, vad skulle du säga? Ja, det var nog ingenting. Nej, har du tillstått något nytt de senaste åren? Inte enligt arbetsförmedlingen. Nej, förlåt. Nu ska vi inte vara elaka och ja, det ska vi säga. Nej, men de här journalisterna, vissa journalister försöker medvetet lura oss ju. Och de vinklar och grejer och har sig och skriver bara vad de ser egentligen. Men det var en tidning här, eller en tidning, det var en artikel här i en tidning här, va? Som sa ut så här. Jag kollar den artikeln här, va? Den visar ju att, vad stod den här? Ja, vad stod den? Att våldet i Malmö halverats. Och en grej som står aldrig tidigare så fler, så lite våld uppmätts i Malmö. Det är ju fantastiskt. Ja, det är alltså vilken idé. Nu vet ni det. Känner ni er extra trygga? Ja. Alltså jag tror att det är slagsmål de skjuter och handlar och bryr sig vad man jämför med. Ja, den artikeln stämmer ju inte här. Så vi har satt upp lite statistik och kolla här, va? Ja. Så ser det ut 1963. Och så ser det ut 50 år senare, 2013. Och så säger journalisten här att våldet har aldrig varit så lite för som det är i Malmö idag. Det är journalistiskt skitsnack. Kom slut.
Ja, det är journalistiskt skitsnack, men man får ta sig med en nypa salt. Men problemet är ju att många tror på vad de läser i tidningen. Ju. Ja, varför gör de det? Tror vi på vad de läser? Nej, vi tror inte. Nej, vi tror inte på det. Men det finns ju andra källor på nätet. Ja, får fram sanningen. Men vi har ju internet. Där är bara till själv att kolla upp ju. Ja, visst. Vi är för lata. Alltså, allvarligt talat, vi har också ett ansvar att kolla källorna. Och ifrågasätta. Ja, visst. Inte bara läsa rubriken, nu har vi allting. För att sanningen är inte så enkel. Nej, och journalisterna döljer mycket för oss. Men vill du veta detaljerna så går du in på nätet och hittar det. Ja, kolla upp källorna. Det finns alltid, du vet. Ja. Gå en kurs annars hur du använder nätet. Ja, just det. Internet. Men problemet är det att om vi, folket, får reda på vad som verkligen händer så kommer det att bli revolution. Tror du inte det? Tror du på revolution? Ja, folk verkligen får reda på vad som händer. Jag tror inte det vad som händer för faktiskt i Sverige. För de kommer att sitta gäsp och sen kommer de protestera. Sen glider de ner i sömnen igen. Så är vi tillbaka till den. Ja, det är liksom... Svenskarna är inte som fransmännen. Där går man ut och demonstrerar på gatorna och skriker. Det ligger oss inte för i vår natur. Nej, det får vi inte. Nej. Akta nu, då kanske du blir stämplad igen. Krusade en gång till av Säpo. Ja. Det är en av mina kompisar. Ja, det är mina kompisar. Ja. Nej, men allvarligt. Ja. Men nu kommer ett nytt inslag. Kolla detta. Rune! Ja? Du är i sändning. Ja, jag vet. Det är samma inte. Jag letar efter nyheter här. Det är svårt att hitta nyheter då ju. Titta, en bomb i Bagdad har exploderat. Det var självmordsbomber och 20 döda. Är det ingen nyhet, Rune? Nej, det är det ju inte. Här, någon har blivit skjuten i Malmö. Det är heller ingen nyhet. Nej, det är svårt att hitta nyheter då ju. Det är heller ingen nyhet. Nej. Vi får den tändningen av den. En butik som blev drönad. Ja, Rune, det är ju inget nytt där heller under solen. Aj. Det finns ingen nyheter ju. Det var en gammal skittändning att skriva om ju. Skåpart. Ja, aj. Det var inte mycket att komma med. Nej, det var det inte. Men vad ska man göra? Sånt i livet här. Men vad kan du kan vara någon tips om vad man kan få reda på vad som verkligen händer och sker. Jajamensan, det har jag. Det låter bra. Det låter bra. Alltså vad som händer och sker, det är ju... Det är mycket. Ja, alltså det som händer och sker, det som händer och sker... Det sker ju mycket på nätet, alltså. Jag vet inte riktigt hur det är, men alltså... Vi kan ju ta Wikipedia eller något sånt där. Ja, Wikileaks. Wikileaks. Nej, men allvarligt. Men om det är något i tidningen så gå in och titta liksom själv. Slå in det och så får du upp några träffar så gå in och läs det. Ja. Eller läs en annan tidning på nätet, jo. Det var mycket gratis, jo. Ja, alltså, försök skaffa en egen källa. Alltså, bara för att någon säger att det är sant så är inte det sanningen. För det är en sanning med tillägg och modifikation. Yeah. Så att sanningen är inte den sanning som vi säger. Det är sanningen. Absolut inte. Inget annat än sanningen. The whole truth, nothing but the truth. Yes. So help me God. Yes. Kom ihåg det. Information wants to be free. Yeah. Tror vi. Men det är svårt för politikerna att stoppa informationen på nätet. Ju. Även om de försöker ha monopol. De är inte förbannade på de nya. Men det tycker vi inte om. Det tycker vi inte om. Nej, pagratösum. Vi kommer inte mycket längre denna gången här, va? Nej. Och kom ihåg det, bråka inte med varandra. Det är helt omöjligt. Och var snälla mot varandra. Där ute. Sprid lite kärlek. Ja. Yeah. Så kommer vi tillbaka kärlek. Samma. Vi tackar för oss. Ja, ha det så bra. Vi ses nästa gång. Peace. Hej då. Peace. We love you. We love you. Yeah, that's something.